snygg är den inte. You got a smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see that you don't. Äntligen i dagen här. Jag ska visa er min nya lastbil. Nej men alltså, det finns så mycket att visa och berätta så att det är helt galet. Jag vet inte ens var vi ska börja. Men jag kan i alla fall börja med att säga att hela den här videon kommer ju vara i ett betalt samarbete med Torstenssons. Då min bil är ifrån Torstenssons. Och Torstenssons är ju också en samarbetspartner till mig. Så har vi gett ut det. Men jag tänker så här, vi börjar på insidan av hästdelen. Som ni ser är det till att börja med dubbla dörrar och det här har jag verkligen sett fram emot. Dels varför man har delade dörrar är ju egentligen för att har man ett släp här bak så kan man liksom enklare öppna dörrarna. Annars har man en lång stor dörr som öppnas bara så tar den emot i själva anordningen där man kopplar på släpen. Men för min del är det i alla fall så här att man bara öppnar en dörr, vilket är skönt, man kan vädra, det är lättare, man behöver liksom inte öppna allt. Det är två fönster, det blir lättare att korrigera luften, alltså, är ni beredda? Kommer man då in och jag har ju specialbeställt den här helt och hållet enligt mina egna önskemål. Och direkt när man kommer in här till vänster så är här två sådana här smarta sadelhängare som man också enkelt kan fälla ner, vilket jag uppskattar, så att man kan använda utrymmet om inte det är så att man har sadeln med sig. Och då kan man bara klicka på den här och så fäller man ner. Älskar. Men nu har jag bara, jag har inte helt inrett klart lastbilen. Ni vet, jag brukar vilja ha det strukturerat och bra och så. Och det är inte helt hundra klart. Men, och sen har man då två trendshängare här. Som man kan hänga, eller jag kommer hänga min groombag på ena och trends på andra. Och sen på andra sidan här så har jag ett litet skåp. Och det här skåpet är så smart. Därför att man kan dra ner den här. Och hela vägen ner. Och vad jag gillar med det är att inga grejer kommer att åka ut medan man kör. Så att man drar ner den medan man kör. Och sen kan man också göra så att om man lämnar tävlingen och har massa grejer man vill lägga undan här. Så kan man bara dra ner den, låsa och sen gå. Alltså om man till exempel ska lämna lastbilen. Och just nu som ni ser har jag bara häng. Här hänger jag fick med en liten keps. Och här är en sån perfekt regnrock. Den ska inte hänga där, jag ska ha kavaj och lite så. Men den hänger där nu. Sen har jag, ja men som jag brukar ha, lite handduk. Så jag kan tvätta, svampa av hästarna. Kylliniment, flygmedel. Sån här putsar man putsar tränsen med. Ta bort fläckar på vita ytor. Godis, lite påfyllning av dricka. Och här i, den här ska inte stå så långt ut, den ska stå här. Här i har jag ju liksom massa allt det, men det kan vi gå igenom en annan gång. Vatten och dunk. Så det är supersmidigt. Sen hästdelen. We'll be right back.
Det här är en stutteriinredning. Det har jag alltid haft i mina lastbilar. Det är det jag tycker är absolut mest säkert att köra med. Hästarna står tryggt. De kan ta ner huvudet. Man kan fodra på golvet, vilket jag gillar. Och det känns väldigt tryggt. Och stutteri är ju då när det är galler och hästarna står liksom utan någon bom. Så de kan inte hoppa över eller så. Och den här switchen då ser lite annorlunda ut. För grejen med den här switchmodellen är att man öppnar dörrarna bara till att börja med. Så här. Och här är det ju också så himla enkelt att om man vill ha en hel stor box så kan man bara ta upp denna och flytta denna åt sidan hela vägen in. Och sen kan man ju då, och sen sätter man ju fast den där, nu visar inte jag det. Och sen så enkelt kan man ju då flytta hela väggen. Genom att bara pusha så här hela vägen in då. Så får man liksom en helt stor box om man vill köra Safira och hennes bebis kanske. Eller om man vill ha hela utrymmet för en häst. Och till switchen då så ska jag visa vad som är grejen. Ni ser de här. De här kan man enkelt plocka ut. Så ni ser att det är skuret. Man plockar av den här. Sätter den här. Och det man kan göra sen då är att flytta hela väggen. Jag kan lägga in, för grejen är att jag har ingenting att sätta kameran på, så jag kan liksom inte visa. Man bara kopplar loss, tänk hela väggen kopplas loss. Och sen så flyttar man väggen till hit ungefär. Och klickar i den här. Det innebär att du får större utrymme här. Och istället för att hästarna står i stutteri så står de ju då med huvudet ut genom den här. Så att det här är superbra om du till exempel ska köra en häst och vill ha en mycket packning med dig. Då kan eller om du har två hästar och mycket packning med dig, då kan du alltså flytta så du får mer plats. Vilket är supersmidigt. Så att jag lägger in en liten video här, demonstration på hur det kan se ut så att ni ser det bättre. Och här inne då ser jag så himla bra, här i takluckor, både här uppe i groomingdelen och så har hästarna vars en taklucka i respektive spilta. Det är också ljus, liksom överallt vanligt vitt ljus men också nattljus, så att när det är mörkt kan man ha på blått ljus och allt det sätter man på inifrån. Sen är det också bra att de här kuddarna här uppe finns här, så att hästarna, om de skulle slå i huvudet, så är det mjukt där uppe. Sen här på dörrarna ser jag här lite krokar. Nu har jag bara hängt en regnjacka här. Och det är så bra med en spegel här också. Så kan man bara direkt fixa håret och allting i hjälmen. Men nu ska vi gå in och kolla på insidan. Välkomna in i värmen. Alltså även här har jag ju designat helt efter mina egna önskemål. Och alltså den här färgen, alltså på riktigt. Alltså jag kände att det jag ville ha, det var att det skulle vara ljust. I och med att lastbilen, alltså den har vi inte ens diskuterat, färgen. Kolla här. Syns det bra nu i det? Det är
färgen Aston Martin. Det är alltså Tior och Aston Martin som har gått ihop och gjort en modell tillsammans liksom. Inte modell tillsammans, de samarbetar och då har Tior använt Aston Martins färg som de har på sina bilar. Och den är ganska mörk, grå och liksom skimrig. Så att jag ville ha en ljusare skinnklädsel. Och den här blev jag så extremt nöjd med. Och jag tycker att det är så himla fräscht. Och här inne då finns ju egentligen allt. Här inne sätter man på fläkten till hästarna. Det glömde jag ju faktiskt säga i där bak. Att det är fläkt med både insug och utsug. Fläkt och sätter man på vanligt lyse och sen nattljus. Och sen är här farthållare, vilket är väldigt nice. Här kan du kontrollera både volym och allting. Och sen här är den, jag fick med den här handspriten. Tänk att det är det nya nu, att man får handsprit med sig. Det är typ det finaste man kan få. Här är en display med, vänta, jag ska nog göra så att jag jag ska starta bilen. Så, här är liksom allting. Här är navigator, här är bluetooth, här är, alltså men allting. Det jag gillar är att, nu har jag ingen sladd här för jag har inte ens provkört den här bilen än. Alltså jag har liksom inte varit ute med den. Det är att när jag kopplar in mobilen här, men jag hade en modell som var liknande innan som jag fick låna, det därför jag vet det här. Annars tänker ni så här, men hon har inte kört, hur kan hon veta? Nej men det är precis samma modell, det är bara att just den här bilen har jag inte kört än. Men då stoppar man i sladden här till mobilen och då använder du telefonens navigator om du vill och du får upp alltså, allt du lyssnar på Spotify, allt du lyssnar på Podcaster och så kan du liksom styra det från displayen fast det går genom mobilen och det är liksom guld värt. Och sen så, ja men allt det vanliga så att säga, här med aircondition och sådär. Sen är här en platta där du bara lägger telefonen på, så laddas den automatiskt. Jag har fått in fina mattor där det står Torstensons på, det uppskattar jag väldigt mycket. Jag har inte tagit bort det här än, för jag vill hålla det så rent som möjligt här. Sen är det väldigt bra för att man kan ha kaffe här, jag dricker ju alltid kaffe när jag går på tävlingar. Bra fack att lägga grejer i, och sen är det också massa fack och förvaring. Och sen sitter kameran till hästarna här uppe och då ser den ut så här. Man ser dem alltså bakifrån. Det som ni också, det är också gillar att här är förvaring här uppe. Och här ser du hur varmt eller kallt det är där bak alltså hos hästarna, vilket är väldigt väldigt bra. Så att man har koll på det. Sen här är här ett fönster. Och det här fönstret går att öppna, oj, så att du kan prata med hästarna om du skulle behöva, vilket är superduper. Och sen, som vi ser, så har jag beställt så att man kan åka 5 stycken här i. Jag har också beställt så att man kan göra om den här lastbilen till ett litet fikarum. Alltså vad tror ni om mig? Har jag möjligheten? Klart att jag tar den. Jag ska visa. Kolla här nu vad som hände. Vi har helt plötsligt nu en liten fikahörna. Och det här är ju en liten detalj som jag, som ni kanske förstår, gillar väldigt mycket. Inte bara det, alltså typ nu, de här veckorna jag har haft lastbilen här har jag suttit här och jobbat. Sen jag har ridit, släppt ut hästarna, så har jag suttit här och bara liksom haft det gött. På tävling kan man ha det när man inte orkar sitta i kafeterian, kan man sitta här och chilla. Och sen kan jag också ha möten, som jag till exempel har en coachning på en tävling eller sådär. Så kan vi sitta här i lugn och ro, vilket är jättenice. Sen glömde jag säga att här ovanför, man kan ju sätta upp den här som en säng också. Stödet går upp så man kan sova här. Och sen kan man då sova här. Och sen så är här faktiskt ett stort utrymme här uppe också. Eller vi ser, just nu ligger bordets skydd och lite sånt här, det är väldigt mörkt. Men det är liksom ett jättestort utrymme här. Och här är ingen madrass, men vill man kan man lägga en madrass där, så kan man ju sova där också. Annars kan man använda det som förvaringsrymme. Utrymme. Sen har jag också eluttag som man kan ladda typ mobil eller dator eller sådär.
Sen är det som också är nice är att här är mycket förvaring här under. Man kan lägga grejer här. Och nu kommer vårt spån, ser jag. Kolla. Men det passar väl bra, för det kommer döna massa här nu. Så att jag tänker att jag avslutar videon här. Och har ni några frågor kring varför jag valde som jag gjorde, eller vad som helst, om vad jag tycker om en viss funktion, om ni själva är sugna eller sådär, bara fråga, ställ här i kommentarerna eller skicka DM eller sådär. Och sen kan ni alltid kontakta Torstensson, så hjälper de er, för de har första klass i support verkligen. Alltså de är så, alltså servicen där är enorm, och tillmötesgående och proffsiga och allt. Så att jag hoppas att ni tyckte om den här lastbilen lika mycket som jag gör, för att herregud, nu längtar jag bara till att få lasta in hästarna och åka. Eller hästarna, det blir ju Kalle. Ja, Safira också när hon ska insemineras. Hej! Tjejen som kommer bakom dig, hon har koll på läget. Ja. Tack. Och jag tänker så här också, ny kommande YouTube, jag ska lägga upp lite mer YouTube-videos här nu. Det händer massa kul, typ på söndag så ska vi, jag och Ansi, ni vet min vän Ansi som också är ryttare och tränare, vi ska åka ner till Tobbe Larsson och få jobba med lite frihetsdressyr på hans fina hästar. Och sen så Safira ska ju snart betäckas eller insemineras, så ni ska få följa med på det och träffa henne. Det har nog hänt mycket med henne sen ni såg henne sist. Vi har börjat pensionera henne och lite så, men det tar vi i en annan video. Så att, har ni lite YouTube-videoförslag eller sådär, eller ni tycker att det som ska hända nu verkar kul, kommentera jättegärna det. Jag älskar när ni gillar och kommenterar och är aktiva, för då är det så kul att fortsätta. Och tusen tack för att ni kollade, så ses vi i nästa video. Ciao ciao! Rampen här också är i en sån här räfflad yta och väldigt, väldigt grippy. Alltså det är svårt att ge en bild av exakt hur det är, men det är väldigt, väldigt grippy. Vilket känns bra när man lastar. Det är väldigt svårt för hästarna att halka. Sen gillar jag också att det är delade luckor så att man kan öppna för hästarna på en sida om man vill. Och det som jag också gillar jättemycket är att det är en magnet här. Som ni ser, så det är liksom ingen pigg eller så, utan det är den i den. Och igen, det räcker egentligen att du bara håller den så här, så åker den in. Och sen sitter det som tisan, så att om det liksom blåser så stannar de ändå där. Och sen den här är superenkel att få upp, det är så som man får hålla i den. Det räcker typ att göra så här. Nu håller jag emot här, så går den upp av sig själv. Det ska man inte göra, så att jag tar emot den här. Och sen så här enkelt.